Adnan, det är inte så många som tror på Södertälje här om man lyssnar på ligacoacherna. Nej, det verkar inte så. Det är som det är. Alltså, det är svårt att veta innan säsongen vart lagen ligger generellt. Och, vi har gjort en bra försäsong, känner oss väl förberedda och så får vi visa om vi har gjort rätt eller inte. Kan du jämföra försäsongen i år med förra året? Hur har det varit? Hur ser det ut? Nej, det har varit ungefär samma upplägg. Hårda träningar, många träningar, många bra matcher mot internationellt motstånd. Så det är ungefär samma sak. Hur många år har du bakom dig nu i Södertälje? Det är mitt fjärde år. Ja. Och så innan dess Jämtland och Norrköping, va? Norrköping, Jämtland, Oskarshamn, två år utomlands. Du har ju lite grann blivit det där kittet som håller ihop laget i Kings. Håller du med om det? Alltså det är ju en del av mitt jobb också. Det är inte bara det jag ska göra på banan, utan det är också att vara utanför banan och försöka lära ut de grejer jag har lärt mig genom åren och förmedla min erfarenhet till de yngre. Du, vad säger du om laget i år? Ser du några spelare som kommer att blomma ut riktigt ordentligt i år eller överraska? Jag hoppas och tror att Tobias Borg kan ta det steget. Han har sett, som ledaren sa på presskonferensen, väldigt, väldigt bra nu på försäsongen. Han har tuffat till sig. Blivit en pålitlig spelare, fast han är bara knappt 18, han är inte ens fyllt 18. Så honom tror jag mycket på. Alex Lindqvist ser jag inte heller någon som, han är inte ung längre, liksom. Det måste ju folk förstå. Han är inte talang, han är 20 år och då ska han leverera. Och jag tror också att han kommer leverera mycket bättre i år än vad han gjorde förra året i Solna. Så det är väl de två som är främst. Jag har ju frågat några av de andra grabbarna angående det här med skyttet då, eftersom både Jesper och Alex har kommit nu också. Vill tävla med andra om att ta skotten. Vem kommer de mata med bollarna? Alltså de som sätter dem såklart. Det är många bra skyttar i vårt lag och sen får vi se. Ja, det är lite pointguarden som styr det där, va? Ja, exakt. Så den som betalar mest kommer få de bästa passningarna. Nuvarande coachen här i Södertälje då, Vedran, han har ju spelat i ligan förut. Du har inte spelat med honom men mot honom. Hur var han som spelare? Det var ju hans sista år på hans karriär egentligen, så att han spelade inte för mycket liksom. Jag kände till Vedran innan eftersom jag följer basket konstant, så jag visste vem han var. Jag har sett många matcher av honom, men i svenska ligan han fick ju en backup-roll och då skulle han vara där och sätta press på boll och spela allmänt grinigt, så det är en del av jobbet. Skulle han platsa i dagens Kings? Den Vedran som jag känner till från början, som spelar i Europa, skulle absolut platsa i dagens Kings. Om vi tittar på säsongen framåt då, vad har du för förväntningar liksom på ditt eget spel och din egen roll? Jag har förväntningar att vinna matcher. Det är någonting som jag njuter av. Och så länge vi vinner så har jag inga förväntningar på mig själv. Liksom. Mm. Samtidigt så får man också en tuff liga. Det blir tufft. Alla måste ge 100%. Så att, det är bara att köra. De flesta verkar tro att LF står där som vinnare till slut. Har du något annat tips? Jag håller med Charles, LFs tränare, som sa också, det är jättesvårt att säga det nu. För man har sett alla, många har ju värvat bra, namnmässigt är ligan mycket bättre än på många år. Sen får vi se om coacherna är så bra som spelarna, som ska få ihop de lagarna också. Så att, vi får se vilken coach som får ihop det liksom bäst. Och så har vi ju Dark Horse-rollen där för Södertälje Kings då, men om du ändå skulle förutspå Kings säsong, kommer den bli bättre än förra året resultatmässigt, tror du? Svårt, som sagt, det är också en grej som är svår att säga, men jag hoppas självklart det, annars hade vi inte lagt ner så mycket jobb på det där. Vi började träna i maj redan, och skulle vi inte tro att vi kan gå längre så hade vi inte gjort det liksom. Ja, lycka till då. I synnerhet första matchen på lördag nu. Och så är det två till nästa vecka. Ja.